satt sig i rörelse. Och är det dags för Elitloppsförsök nummer 2, V75-ans tredje avdelning. Och den här gången ser det bättre ut. Snabbaste första biten nummer 2, Pandem Motör. Kommer han förbi nummer 1, Delicious. Ryan Ilche på hugget från början, finns som tredje, fjärde nummer 3, Uncle Peter. Sedan som femte nummer 5, Sanity. Till täten, 2 Pandem Motör. Då kommer Ludde dundrande med nummer 4, Ryan Ilche. Och Örjan Kihlström bråkar ingenting. Nej, han vill inte riskera att det kan bli en lång och seg körning här, utan han tar det beslutet direkt att han ser att Ludde kommer, då släpper jag. Och han vet ju också samtidigt att Corvini brukar hålla tempo även om han tar upp lite grann just nu. Som heter i andra spår, nummer 3, Ankel Peter, 4, Ryan Erich har öppnat 500 meter efter kilometertiden 1.09,3. Leder före 3, Ankel Peter, 1 i andra spår, rygg på ledaren, Pandem Motör, 3 pinne nummer 1. Delicious ut nu på slutrundan som 2 i andra spår, nummer 5, Sanity 3 i andra spår, nummer 6, Cabanion sist på inne, nummer 8, Pasha Lest, allra sist i fältet, nummer 7, Giuliano Rax. Ut på sista bortre långsidan alltjämt med nummer 4, Raja Mirci. Lutfi Kodin är helt nöjd med hästen inför loppet. Hur tycker han rör sig? Ja, han har ju det här vänster bak som man brukar spatta med, men hästen ser jättefin ut och för mig är det väl Sanity i andra par utvändigt själv. Usch! Han har skärpt tempot. Han har skärpt tempot till 1.08,64. Raja Mirci dundrar in i slutkurvan. Leder före nummer 3, Uncle Peter. På gång i tredje spår, Björn Goop med nummer 6, Cavalier. Då rycker Cogini. Han är öppnat efter 1.08,6. Han sticker undan av någon längd till godo i utgången av slutkurvan. Leder före nummer 2, Pandem Motör. Fritt framför nummer 1, Delicious. Först in på upploppet. 4, Raja Mirci ska det hålla hela vägen. Örjan Kihlström ut i andra spår. Pandem Motör har bekymmer med aktionen. Tvingas plocka upp av Örjan Kihlström. Raja Mirci på väg mot segern. Om inte Pandem Motör kan komma tillbaka en sista slutstöd. 4 eller 2. Här kommer Pandem Motör. 2 eller 4, Stenhårt! Oj, oj, oj. Stenhårt. Vilken rysare. Vet inte vad som hände där mitt på upploppet. Om det var att han var på väg över ett pass eller om han var på väg att galoppera här. Vi ser ju att Örjan här en bit in då. Jag är lite nyfiken på den preliminära segertiden också. Där ser vi att han rumplar till lite grann. Örjan Kihlström tvingas korrigera honom. Det är starkt gjort att komma tillbaks, att få upp en häst i slutskedet där då det har gått så fort hela tiden och få hon att springa lite till det. Det var bra gjort. Delicious preliminär 3, och sen är det väl Pasha Lest som är preliminär 4. Ja, smög invändigt hela vägen. Nå mål där, vad säger klockan? Den säger 08,8 preliminärt. Ja, men då är vi där. 1.08,8. 1.08,8. Men frågan är vem som vann också. Ja. Tiden är bra. Men frågan är vem som satte nosen först. Det är en bra fråga som omväxling. Jag kan när man tar har en väldigt ligger väldigt lågt med huvudet. Har han inte dragit tussarna eller har han inga urryckare på Pandem Motör? Jag vet inte. Det sitter kvar i öronen i alla fall. Nej, han rycker aldrig dem. Vad var det som gjorde att aktionen på Pandem Motör? Jag vet inte riktigt vad det var. När han kommer ut här så rumplar han till det där strax. Om man slår sig på ett knä eller bara helt enkelt trampar fel. För att han hittar ju rytmen ganska omgående. Och det är bra gjort att kunna komma tillbaka igen på det. Jaha. Ännu ingen besked om vem som var först i mål. Och sen att det var ju ett klokt beslut utav Örjan då, för att han förstod att det skulle bli ett väldigt högt tempo om han skulle svara Ludde. Vet också samtidigt att Ludde brukade dra undan, och det var ju precis det, hade han ju, det visste han ju om före, och så blev det ju också. Uncle Peter föll tungt. Ja, går utvändigt och det går så fort. Det, nu kommer beskedet. Andra försök, Lindås, E75-3, E5-5. Det var hårt i mål, men segern gick till nummer 2, Pandem Motör, Örjan Kihlström.